Hej Emma Wiklund, välkommen till Your Life-kvällen. Hur känns det att träffa en massa livslevande fans så här? Jag vet inte, fans. Jag känner ju mer att jag ska få träffa både Your Life-läsare som jag själv är. Så det känns mer som kompisar än fans. Och så massa andra stjärnor. Precis sprungit in i Camilla Läckberg och Dolph Lundgren. Så jag känner jag är lite så här starstruck. Vad tror du att såna här inspirationskvällar kan ge folk idag? Jag har ju varit på en sån här inspirationskväll som gäst en gång och det var så trevligt att få lyssna till både författare de tänkt när de har skrivit böcker och ofta som ikväll vet jag det är mycket faktaböcker och tanken bakom och man får med sig lite olika saker en sån här kväll. Och det som är viktigt tycker jag i huvud taget i livet är att man lyssnar på andra. Många gånger så pratar man mycket själv men det är väldigt, väldigt nyttigt att få höra hur andra gjort och får man alltid med sig någonting. Under de senaste 23 åren så har hon jobbat som modell, programledare, skådespelare, entreprenör och nu är hon också författare. Varmt välkommen Emma Wiklund. Du bara kliver upp här direkt. Hej! Vi fastnar i våra mikrofoner. Varsågod och sitt. Tack. Ska ta plats här i de här ganska obekväma fåtöljerna. Och just man sjunker ner. Så. På kudde. En gång hade jag Anne Holt här som gäst. Då var vi inte här utan i en annan lokal. Och hon vägrade sitta i den här soffan för hon tyckte att den var så obekväm. Men det är okej, eller? Ja, jag tycker det är ganska mysigt. Fast det är inte så att man känner sig så lång. Och så. Nej, som du brukar känna dig. Nej, precis. Här får du ta vatten om du vill. Du ska känna dig som hemma. Ja. Häller upp lite så vi kan prata. Jag blir lite nervös och torr i munnen. Här. Så. Ja. Emma, jag har ju följt dig genom åren. Jag har haft förmånen att få intervjua dig i mina olika tidningar. I tidningen Mamma när jag var chefredaktör där. Och du var på andra omslaget, Your Life nummer 2, i oktober förra året. Och vi känner ju dig som stjärnmodell och programledare och skådespelare. Och nu är du också författare. Men alltså det där med författare fick jag väldigt korrigerat att säga att man får inte kalla sig författare för att man har skrivit en bok. Är det så? Ja, det har jag hört. Två. Aha. Eller hur Camilla? Ja. Krävs mer än en bok. Jag tycker det är lite så här, nu kallar man mig skådespelare. Det är Dolph som är. Så att, visste ni att Dolph är här? Dolph är en liten överraskningsgäst. Han var inte utannonserad i tidningen. Men vi vill ju alltid ge förlåt, lite extra. Förlåt, han sitter ju där. Han sitter ju här. Men berätta, hur fick du den här idén att skriva en skönhetsbok? Det är inte så konstigt kanske att man skriver om någonting som man ändå hållit på med och jobbat med i 20 år. Yta. Det här är en ganska ytlig bok brukar är jag säga. Det? Ja. När jag har varit ute med min hudvårdsserie MAS så har jag fått väldigt, väldigt mycket frågor av också genom årets modell från tidningar, bästa skönhetstipsen. Och sen så insåg man att man har ju faktiskt träffat en del och fått en del tips genom 20 år med makeupartister, hårstylister, har fått jobba med de här absolut bästa i hela världen. Och även när det kommer till hudvårdsterapeuter i Paris och sånt där så tänkte jag, men vi kanske, och ibland så tyckte jag att de här tipsen var ganska självklara. Och så visade sig att det där hade jag ingen aning om. Och det jag också märkte var att många kvinnor gör som de alltid har gjort. Och många gånger så kan det vara så att man hittar rätt produkt istället, rätt konsistens, hur den förändras med åren. Hittar rätt concealer, hur gör man? Så det är lite mer det här handfasta tipsen. Vi vet att vi inte sover alla nätter. Man är trött, man är mörk under ögonen, man stressar. Liksom. Vi vet att vi ska sova och vi ska äta så himla bra. Men det gör vi inte alla dagar. Och då kan det vara skönt med sådana här lite tipsråd. Ja, handfasta råd. Ja. Jag har ju haft förmånen att få intervjua dig även för den här boken. Ja. Så att den här boken kan jag extra mycket om. Mm. Så att då kommer jag säkert glömma fråga något. Så då får jag måste du fylla i. Jag behöver berätta det då. Vadå? Ja. Varje kapitel inleds med en lite så här tillbakablick historiskt. Och då var det så skönt att ha Karina. För man ska berätta om sig själv och hur man såg på sig själv och sitt utseende när man var yngre. Det här är väldigt svårt för. Så jag var så glad att du kunde ta den biten på varje kapitel och ställa 100 miljoner frågor till mig. Bland annat så fick jag följa med Emma hem till Jönköping. Till mammas och pappas gata nästan. Ja. Och där frågade jag dig bland annat hur det var när du var ung. Alltså hur du såg på ditt eget utseende och om man vill kan man, så kan ni sen titta om ni händelsevis skulle
köpa en signerad bok här ikväll, så finns det väldigt sköna bilder från när Emma var liten. Nu skulle vi haft den här stor, men vi ja, i alla fall. Här är Emma. Kan du berätta, hur ser du ut? Ja, jag ser ut som en... som min son ser ut. Som en liten pojke. Jag är väldigt lik, eller Elis är väldigt lik mig. Han är 8 idag, men här är jag väl 2-3 år. Och det var väl hela min barndom var väl väldigt pojkaktig, att jag hela tiden misstogs för att se ut som en pojke. Jag vet inte, mamma hade någon grej att hon hade alltid kort hår. Det har jag i och för sig fortfarande, och det inser jag idag att det är för att jag har så fruktansvärt dålig hårkvalitet. Och då blev det liksom den här korta frisyren hela tiden. Och du berättar i boken att du aldrig fick höra att du var vacker. Nej, aldrig. Nej, vacker var nog inte. Men det har nog aldrig heller varit något epitet som modell. Alltså, modeller behöver inte alltid kanske vara den här klassiska vackra personen, utan det är kanske mer det här lite annorlunda utseendet som gör och älskar att stå framför kameran, att kunna tycka om och bli fotograferad, och som gör att man kanske blir en framgångsrik modell mer än utseende. Så vacker, det var inte ett ord, nej, det hörde jag inte. Det hör jag inte så småningom fick du höra att det var snygg i alla fall. Men vad är du mest stolt över när det gäller ditt utseende? Åh, svårt. Kan man vara stolt över? Man är ju som man är. Det är svårt att säga vad man är stolt över. Men det som jag hade mest komplex för när jag var liten, det var ju min mun och mina stora läppar. För jag brukar säga att de var liksom samma storlek när jag föddes, och sen växte jag bara i det. Så det var väldigt mycket mun. Och jag tror att mycket av, och så skrattar jag mycket. Och det har nog varit, det blir väldigt mycket mun då. När man skrattar mycket. Och så har jag mycket tandkött och sådär. Och det hade jag ju mycket komplex för. Men det var ju det på något sätt som blev något signum, ja, som modell. Ja. Så det är ju roligt att det kan, att det som man hade lite komplex för, ja, kunde bli något bra. Det som man tror är en svaghet är ofta en styrka. Ja. Tänk på det. Stor mun. Du berättar även en del om stressproblem, ja, och om finnar. Mm. Har du verkligen haft det? Oh, jag har fortfarande en liten här idag till och med. Ja då, de dyker upp fortfarande titt som tätt. Nu är man lite vuxen, då kan man få dem i en annan form. Jag vet inte om det är fler än jag som har upplevt lite vuxen akne som kommer så här vid 35-40. Ja, tack, det är någon som vinkar. Attackerar. Ja, och då framförallt kanske en gång i månaden, och framförallt också när man har lite stressigt. Mm. Så stress för mig, det står också mycket på, det är förödande för min hy. Och sen så tror inte jag, visst man behöver bra hudvårdsprodukter. Jag säger inget namn, ni vet vilken serie jag menar. Men man behöver bra hudvårdsprodukter och bra hudvårdsrutiner. Men i slutändan så är ju hudvård väldigt mycket hur vi mår, hur vi lever, vad vi äter, hur vi sover och tränar. Än att bara smörja in sig. Hur gör du för att motverka stressen i ditt liv? Jag har lärt mig att hantera det lite bättre, för jag försöker planera väldigt mycket mina veckor och dagar, och även planera in ledig tid och träning, och det blir också väldigt prioriterat för att kunna när det är mycket. Och sen så tror jag det är viktigt att när det kör ihop sig, vilket det kan göra under vissa perioder, så är det kanske viktigt att man ser till att de här inte blir ihållande och eviga, utan när man okej, nu är det en vecka eller två som är lite körigt, och sen ser man till att det bryts på något sätt. Sen så ibland så får vissa mycket sociala bitar stryka på foten. Mm. Det här med det perfekta hemmet jag lärde ner för länge sedan. Har du det? Ja. Nej, men det här välstädade och bädda sängen varje morgon. Jag önskar. Det var väldigt besvärligt att ta att jag inte kunde göra det. Men nu har jag liksom... Det är ingen som ser den då riktigt. Vi skulle sett hur det såg ut hemma hos mig i morse. Det var ingen vacker syn. Tack, Carina, vad skönt. Det slog dig med hästlängder. Jag borde ta en bild där och skicka ut på bloggen kanske. Vi kanske borde dela med oss mer. Ja, men kvinnor borde kanske vara lite mer dela med oss av det här icke-perfekta hemmet. Vi matas med perfekta minimalistiska ytor där allting är bara välställt. Jag bara, men hur hinner de? Och så jobbar de jättemycket och har massor att göra. Nej. Det får vara lite skitigt. I den här boken så delar du med dig då av en rad proffstips från modellyrket. Kan du säga ett tips som du lever efter varje dag? Ja, rengöring. Jag sminkar mig nästan varje dag. Och jag slarvar aldrig, precis som med tandborstning. Så har det blivit som en del av mina rutiner att ta bort smink och smörja in efteråt. Sen kanske jag ibland slarvar med det här med serumet och ögonkrämen, för att man inte orkar hålla på med alla produkter varje dag. Men det slarvar jag inte med. En annan sak, alltså jag fick bara säga en, va? Okej då, en till. Ja. Nej, men en annan sak är väl träningen. Försöker då få in den i mitt liv.
Imorgon så bär jag ju av till den stora bokmässan i Göteborg, dit Your Life också ska såklart. Vi ska ha en monter och ha gäster och vi ska ha ett stort ettårsevent även i Göteborg på torsdag. Mm. Och där kommer du också vara med. Ja, ska vi med. Så därför så kommer jag inte ställa alla frågor till dig idag, utan vi sparar några till Göteborg.